Varmt välkomna till Studio Oddset Fotboll. Vi tuffar vidare och idag har vi alla förutsättningar för en supershow. Nisse Johansson, du är här som vanligt. Varmt välkommen. Tack. Idag har vi förbundskaptensparet här. Det är inte varje dag man får säga det. Väldigt imponerande trio som står här. Jag hamnat till vänster. Bra placerat av Janne och Peter. Janne Andersson, Peter Wettergren, varmt välkomna hit. Stort tack. Tack så mycket. Hur är läget idag, Janne? Det är ganska bra tycker jag. Lite rossligt, men jag är inte sjuk. Men det är med att jag har pratat mycket redan idag. Nej, annars är det jättebra. Vi håller på och jobbar och pysslar lite grann. Fast vi inte får hålla på med fotboll på det sättet som vi skulle vilja såklart. Men så det är bra. Vad gör ni idag, Peter? Liksom, hur ser vardagen ut? Man får ju liksom passa på att göra saker som man kanske inte normalt sett hinner med på samma sätt som vi gör nu. Vi har ju pratat en längre tid om att fräscha upp våran spelidé lite. Prata lite mer principer, hitta mer konkreta saker som gör att vi kan bli tydligare till spelarna och spelarna lättare att ta emot det. Så man kan väl säga att vi har verkligen reviderat den och tittat på varje liten detalj i vårt sätt att spela fotboll. Så att vi är inte klara än, men vi har kommit en bra bit på väg. Om vi börjar titta på lite i backspegeln. Janne Andersson stod här och konstaterade innan att Alets, BKs, IKs bästa målskytt. Där började karriären. Ja, där började slutaren också tror jag. 207 mål på 383 matcher. Mycket stolt över detta. Starka siffror. Det är mycket starka siffror är det, men vi ska ha klart för oss att det är division 4 och division 5. Men det var innan offside-regeln? Nej, tyvärr. De vinkade av mig felaktigt oftast ibland med offside. Men. Och sen rullade du på med, höll dig i västkusten? Ja, det gjorde jag. Jag var inne en sväng faktiskt redan, ska vi se, tiden går som tusan. Men 90-91 i Halmstad som assisterande tränare Stuart Baxter. Men sen blev det, efter det så blev det Laholms fotbollsklubb ett antal år innan jag kom tillbaka som assisterande till Tom Prahl och sen tog jag över där så småningom. Så att det var mycket i Halmstad. Totalt sett 21 år i Halmstad bollklubb. Det var en period ekonomiansvarig, ungdomsansvarig och assisterande tränare samtidigt. Så att det är många år i Halmstad. Man ser inte riktigt den kombinationen av arbetsbeskrivning idag. Nej, man gör nog inte det. Jag brukar säga att 2004 var mitt sista år. Det var mitt första år som chefstränare, men fortfarande var inblandad lite i ekonomin och pillade med bokslut och sånt som chefstränare i Allsvenskan. Så att, man tror inte man ser det, men för mig den, brukar säga det för mig en styrka att ha gjort allt faktiskt. Jag har gjort allt inom fotbollens tjänst, tränat flicklag och damlag och puttar och knattar och tvättat västar och kritat planer. Så att, jag har en stor respekt för alla roller och vet hur viktiga alla är i fotbollssammanhang. Och det känner jag som en styrka att jag har fått vara med om allt detta. Och SM-guld även du, Peter Wettergren? Ja, jag har fått möjligheten och chansen att få vara med. Det är två gånger. Och där är det lite mer inåt landet i gnällbältet är det väl inte, men jo, Ödeshög. Det är mycket gnäll. Ödeshög är inget gnällbälte, där är bara positiva saker. Kanske den mest bonnigaste dialekten i Sverige? Ja, jag brukar säga att jag pratar rikssvenska för Ödeshög. Om man jämför mellan Stockholm och Göteborg så ligger Ödeshög mitt emellan där, så att där har vi rikssvenskan. Ja. Och sen så fick tippa, jag tror de allra flesta dig med åren i Älvsborg. Ja, jag fick ju möjlighet att åka ner dit och få vara assisterande till Magnus Haglund 2004. Så att en oerhört lärorikt år 2004. Jag vet, vi var ganska unga och orörda som jag brukar säga. Träffades klockan 7 på morgonen och jobbade till 12 på kvällen och slet håret när vi inte vann. Jag vet, efter 8 omgångar där så hade vi 3 poäng, 3 oavgjorda matcher. Styrelsen i Älvsborg hade extrainsatt styrelsemöte efter våran match mot Örebro som var den 9:e matchen som var ett uppehåll. Jag vet inte om man hade stått här idag om vi hade förlorat den matchen. Nu lyckades vi vända och sen så gick det ganska bra. Men tuffare på? Men tuffare på, men jag tror det är bra också att man har verkligen fått bekänna färg när det inte gick så bra. Det är lärorik tid. Ni är ofta med på förbundskurser och tränarutbildningar och håller föreläsningar och sådär. Kan du se den nya generationen tränare, den unga generationen tränare som kommer liksom fram nu, att de saknar en del i sitt, kanske framförallt ledarskap, när de bestämmer sig att de är 14 och twittrar på engelska och lägger ut YouTube-filmer på hur man ska komma till Golden Zone, men glömmer bort det lite? Med all respekt mot alla, så jag har ju min tro på hur jag tror att man kan bli en duktig tränare och
Du kan lära dig fantastiska mycket saker genom att hålla på sociala medier, jobba med datorer och bra framställningar teoretiskt. Men det som genomsyrar mig och även Janne, det är ju liksom, vad gör du på fotbollsplanen med dina spelare? För mig är det helt avgörande. Alltså jag kan ha världens bästa presentation, men om jag inte kan genomföra det på fotbollsplanen så är inte jag en bra ledare. Där sätter jag krav på mig själv. Alltså när jag står och instruerar träning, när jag ska styra mina spelare, då måste jag vara verkligen alert och kunnig, och det gör jag ju på fotbollsplan. Sen det teoretiska och allt det här med sociala medier, det är ett hjälpmedel, men det får inte bli viktigare än vad du gör på plan. Vad är din bild av Peter och Janne? Ja, men först och främst, jag skulle säga aldrig blev utvald till för mig. Så fort Janne kom så var jag helt borta. Men du flög in med henne någon gång från Ibiza, va? En landslagssändning. Ja, precis. Det var många som var gravida då. Det var sån här babyboom den sommaren. Det är en magisk bild när du dyker upp på Arlanda i coachen. Ja, hur var det på Ibiza förresten? Ja, jag hann ju med min semester. Så jag fick börja pumpa vatten på kvällen där. Nej, men det finns, nu har vi gått igenom så mycket här. Jag tycker det svåraste är när man själv, nu är jag inte alls tränare, men det är liksom, man måste nu börja förklara utåt också, vilket är ganska jobbigt som tränare. Du ska ju inte bara förklara för dina spelare. Sen måste du också komma med en viss retorik till media och till press. Och vad ska man förklara? Vad säger man och vad håller man tillbaks? Vilket är en helt annan nivå. Jag kan säga, är man på en lägre nivå, ja, då kanske föräldrar som man ska prata med eller sånt där. Hur säljer man in sina idéer till dem? Nu gäller det att sälja in det till hela svenska folket. Ja, nu ska du sälja in det till media och liksom, ja, väljer att berätta hela sanningen. Eller liksom, vad väljer du? Vad är rätt pedagogik? Så det är jag tror att den delen tar upp ganska mycket tid också. Liksom, hur ska man förklara för media? Du har en sak, du har en massa spelare som du ska lära och de ska förstå principerna. De ska förstå vad de ska göra. De ska känna sig trygga i det. Och sen ska du gå ut och berätta för media som kommer verkligen dra isär och liksom, varför gör ni så här för? Nej, och du är inne på någonting där, men för mig handlar det ju oftast jag som kommunicerar de här grejerna utåt i alla fall. Och för mig handlar det om att säga samma saker fast på ett litet annat sätt. Mm. Det får ju inte vara så att mina spelare eller våra spelare läser någonting som är här borta när jag har sagt det här till dem. Utan det måste ju finnas liksom, säger så mycket till dem så kanske jag säger så mycket till media, men allt rör sig inom samma område. Därför att annars så blir det väldigt konstigt. Och för mig är det trovärdigheten inåt, det är ju det absolut viktigaste. Vi måste ju börja där. Men du har ju också en poäng i att det nagelfas ju på olika sätt, så att man måste vara ganska klar i sitt eget huvud vad man ska säga. Där lägger jag ju alltså ganska mycket tid på att själv tänka igenom saker och ting. När egen tiden, när man sitter och klurar på vad kan det komma, vad kan, för att vara så tydlig som möjligt på alla ställen. Men det är ju någonting helt annat än det man har varit med om innan som klubbtränare. Det är ju något helt. Det är ju inte alls samma sak. Får vi se om Janne har tänkt klart med vad han ska säga här nu. För nu ska vi prata om just A-landslaget. Då ska vi som sagt titta närmare på det svenska landslaget, och nu blev det ju inte ett vanligt år, för hade vi stått här ett vanligt år då hade det ju varit nedräkning mot EM. Nu skjuts det upp ett år och er första samling kommer bli i höst med Nations League så som det ser ut nu i alla fall. Men om vi börjar med tillbakablicken, är ni nöjda med EM-kvalet? Ja, det är vi. Det måste jag säga att vi är. Det måste vara klart godkänt utifrån förutsättningarna. Det vi har klarat av väldigt bra de här åren, även VM-kvalet, så är det att de nationerna som vi ska vinna mot, så att säga, de här som ni i media kallar blåbärsnationerna ibland, men Malta, Färöarna nu, innan var det Luxemburg och Vitryssland. Det har vi spelat 8 tävlingsmatcher, har faktiskt 31-0 i målskillnad, 8 segrar. Och det är jag väldigt glad för, att vi liksom inte har trampat i någon mina där och gått och åkt dit på något sånt motstånd. Sen är det ju som att titta på vår grupp nu, Spanien självklart favorit och vann ju också. Och sen Rumänien och Norge, det är ju nationer som, ja, det måste ju vara bra för att ta dem. Alltså, och det gjorde vi. Vi tog dem i marginal och var klara en omgång från slutet. Så att jag tycker att helheten, ja, jättenöjd. Sen finns det delar som kan vara bättre och delar av matcher som kan vara bättre. Men helheten, absolut nöjd. Och på det sättet vi utvecklade vårt spel under året. Vi sitter ju nu och tittar på gamla klipp och tittar kring sista tredjedelen spel till exempel. Och Peter kan ju nästan utveckla ännu bättre. Men vi har ett antal klipp hur vi kommer till avslut, hur vi kommer till målchans och hur vi gör mål på olika sätt. Som vi tycker vi utvecklade under året. Så att det, jag
Jag är jättenöjd som helhet. Och vi tränar ju på saker och ting hur vi vill spela vårt anfallsspel. Och tittar man då på sista tredjedelen som Janne sa, så har vi ju mängder med saker som gör att vi skapar målchanser. Det kan vara efter ett inlägg, det kan vara kombinationsspel centralt, det kan vara distansskott. Allt det finns ju med i våra principer när vi pratar anfallsspel. Och man kan trycka på väldigt mycket här, men någonting som vi blir väldigt förtjusta i, det är det här att Ekvall, som är vår mentalske fotbollsrådgivare, pratar ju väldigt mycket om att göra varandra bra. Och just de här uppoffrande löpningarna är vi oerhört bra Marcus, på. Marcus Berg, ja, Marcus Berg, Robin Quaison, Sebastian Larsson, du kan nämna väldigt många liksom, som tar löp för att kompisen ska få ytan. Hur lätt är det att stå emot det populistiska, Peter? Alltså, man måste ju se helheten också. Det märker vi bara här när vi står och pratar om vilken fotboll vi spelar, så pratar vi liksom 75% anfallsspel. Men för oss är det 50-50. Det är lika viktigt att spela försvarsspel. Kristoffer Olsson har väldigt många skickliga egenskaper i sitt offensiva spel, men är lika skicklig i det defensiva spelet. Och bara för en parentes, som man pratar om våran Rumänien-match här, som vi är inne på, så vill man liksom hylla hela det här teamet som har jobbat med analys och allt det här, hur Rumänien ville komma till anfall. Och vi har knappt inte hört det från en enda fråga från några fotbollskommentatorer. Men om man hade läst läxan hur Rumänien spelar anfallsspel, så är det väldigt tidiga bollar in bakom motståndarnas backlinje. Tittar man på matchen så försöker de en 4-5-6 gånger göra detta. Det är våra mittbackar. Naturligtvis har vi tränat på detta, för våra analytiker Lasse Jakobsson och Kristoffer Bernsborg, som har liksom analyserat det här tidigt. Vi kunde identifiera problemet och träna på det under veckan inför matchen, och ser man hur vi löser det sen, så kan vara nyckeln till att vi vinner den här matchen. Och det glömmer man i det här. Och då kommer jag tillbaka till det här. Och då var det här laget som Janne valde det bästa sättet för att slå dem med. Vad betyder det äldre gardet, om man får säga så? Men alla fotbollslag tror jag, alltså, Nisses betydelse till exempel i AIK den perioden. Jag hade Andreas Johansson i Norrköping och så vidare. Så de här äldre spelarna som har varit med och har erfarenhet. Fotboll är ett erfarenhetsspel. Det är väldigt bra att ha erfarenhet med sig på planen. Så att, och i allting runt omkring. Det bygger en stabilitet. Och pratar vi om de här spelarna, så tycker jag väldigt ofta det är spelare som gör andra spelare bra. Inte individuellt så har de sina kvaliteter, men framförallt gör de andra bra. Vi pratar Sebastian Larssons löp nyss, och Marcus Bergs förmåga att suga ner bollar och skapa ytor åt någon annan, och Granqvists förmåga att dirigera dem runt omkring, och Mickes förmåga med sin... Alltså, så att många gånger så är det så att de gör andra bättre. Det blir liksom en pålitlighet. Sen är ålder i sig, det är inget självändamål, och jag är jättetydlig med det här också när jag pratar. Som nu när jag pratar med de här spelarna, till 1 år och 3 månader tills det är dags. De måste ju bevisa för mig att de ska vara med. Det är ju inte så att man anmäler sig till ett landslag sen är man med, utan det är ju en konkurrenssituation hela tiden. Men erfarenheten i sig, tror jag de allra flesta säger, att det är en viktig del att ha med ett fotbollslag. Men sen är ju det intressanta mixen, att få den ungdomliga entusiasmen och nyfikenheten, olika spelartyper. Så va. Men jag tror det är väldigt få lag som inte har någon erfarenhet alls som vinner något. Lite som vi var inne på innan, vad betyder de äldre spelarna för den klubblagskänsla, om man får sätta det inom citationstecken, som det känns som att ni har fått in, Peter? Det känns som att väldigt många mår väldigt bra i landslaget idag. Ja, men det är ju så det ska vara liksom. Och där har ju Janne en jättestor roll när han inför varje samling så går vi igenom våra ledstjärnor. Och för mig så är ju det givet. Ledstjärnan sätter ju vilken prägel laget ska ha. Och är du med i svenska landslaget, då är det de här grejerna som gäller. Och vi pratar ju inte massa regler hit, utan det här är ledstjärnor. Det här är saker som vi vill uppfatta, så att folk ska se på oss på ett speciellt sätt. Och hur vi själva vill uppfattas. Så att tydligt ledarskap där alla följer de principerna som vi har. Ja, då får man en ganska härlig grupp liksom. Nisse, vi satt innan här innan herrarna kom. Mm. Och du undrade lite hur rollfördelningen mellan dem ser ut. I deras arbetsbeskrivning liksom. Ja, alltså det, utifrån när man lyssnar så här. Det börjar gå åt manager. Alltså håll. Ja, men det tror jag generellt. Jag var ju själv manager i Norrköping. Jag var ju både sportchef och tränare, liksom hela paketet. Kassör. Nej, det var inte kassör. Korv. Men så var det ju så. Och vi var den första klubben som var väldigt tydlig att vi tog ett managerskap. Men redan där då började jag ju kliva av i vissa delar fotbollsmässigt. Det jag och Peter har fördelat väldigt tydligt är att från början bestämde jag att Peter tog försvarsspel, jag tog anfallsspel. Det var den uppdelningen vi gjorde där. Sen är Peter den som har kontakt med bevakarna och tittar på, tillsammans med dem i första hand. Och presenterar motståndarna för spelarna. Medan jag då har matchgenomgångar. Jag har med mot fasta, nu mer med tillsammans med Mats Elvendal. Och att det är jag som coachar laget
Så tillvida att det är jag som säger omklädningsrummet innan, i paus, vad som gäller. Och Peter kan understödja mig och mer jobba individuellt med vissa av spelarna. Så jag har någon form av övergripande ansvar. Men tittar vi däremellan så gör vi gör så allting ihop. Och samlingarna kan ju, det händer ju grejer som inte är fotbollsmässiga under samlingarna. Ibland, det kan ju förekomma att det händer grejer runt omkring som man får hantera. Och det är väldigt mycket mitt jobb att göra det. Och du är väl trygg i det, för då vet jag att Peter och de andra sitter i fotbollsverkstaden och gör det jobbet. Så att jag behöver inte vara lika delaktig och pilla i alla delar på samma sätt som jag kanske hade velat vara. Men jag behöver lägga min energi på nästa presskonferens eller så vidare. Då. Väldigt prestigelöst ledarteam. Ja, Janne framförallt är enormt prestigelös, och det som jag sagt förut, att Janne är väldigt duktig på att ge förtroende, och sen är det upp till oss att ta det förtroendet, och vi får ju växa i den rollen vi har tack vare att Janne inte är in och pillar i allt. Däremot så delger vi varandra allting vi har kommit överens om, och sen kanske jag driver det någon träning, Janne driver det någon gång, men ändå slutändan är det Janne som bestämmer liksom vilka som ska starta matchen, och det är vi tydliga med. Liksom. Vi pratar om allt, men i slutändan om vi skulle vara oense just om en laguttagning, då bestämmer Janne. Har det varit någon konflikt någon gång? Nej, inte konflikt. Nej. För att jag ser inte diskussioner som konflikter, men däremot har det hänt några gånger att vi inte varit överens. Och det, sen, det roliga med det är att man kan ju inte ens i efterhand säga att det var rätt eller fel. Va? Man vet ju inte det. Alltså, så att, men för det allra mesta, vi brukar säga, är vi fem personer som sitter och jobbar tillsammans hela tiden på samling och vi resonerar kring lag, och de fyra tycker någonting, då ska det rätt så mycket till att jag tycker något annat. För att är det fyra kloka som har lika mycket bakgrundsinformation som jag och så vidare. Så för det allra mesta så är vi överens. Men det vi kan få glidit mot lite mer, framförallt från VM och framåt kan man väl säga, det är att Peter håller lite mer i träningen konkret på planen. Och jag tar ett litet steg tillbaka. Just för att jag vill ha en överblick på alla spelare. Vi har så få tillfällen att se vilken form är de i, hur ser det ut, hur funkar det. Och är man inne och leder en övning och driver en fotbollsövning så är det mycket svårare överblicken. Så Peter har blivit mer tränare och jag mer manager i samband med matchen i så fall. Men ni hade liksom ingen yrkesmässig relation innan? Ja, jag hade vunnit mot honom, men när vi spelade matcher med Halmstad. Nej, men ni kände inte varandra alls? Jo. Men inte jobbade ihop liksom? Nej, men vi var ju rädd för Janne när vi mötte dem, för han såg lite arg ut sådär. När jag tittade på Janne och han pratade med mig, då var han alltid arg. Känslan är att vi hade kunnat stå här rätt länge och fortsätta prata om landslaget. Men nu ska herrarna här få bedöma den svenska fotbollen och allsvenskan och Superettan 2020. Ska vi låta Janne och Peter och Nisse titta lite på de långtidsspel som svenska spelare satte upp för både allsvenskan och Superettan. Om vi tittar på listan då, Peter, vad är det som sticker ut för dig? Den är väl ganska väntad att Malmö FF ligger i topp. Det tror jag de flesta tror att de ska göra. Och sen är det Stockholmslagen, Norrköping, Göteborg, Häcken. Däremot så kan jag tycka att mitt gamla lag ska nå upp några pinnor. Jag tror lite på Elfsborg i år faktiskt. Men du går från... Alltså det är mycket hjärta nu. Nej, men det här kan inte gå vad som har hänt förra året och tidigare år. Jag tänker lite på nu har Jimmy fått vara där i några år och byggt upp sin trupp och gått ganska bra i Svenska Cupen här. Få höra att det är bra träningar där nere. Så att ja, de ska nå upp några pinnhål. Janne? Nej, men jag tycker nog att den där stämmer hyfsat väl överens med min uppfattning också hur oddsen ska vara. Då. Jag tror ju på Malmö också. Jag tycker att de har så stark trupp och de har så starka förutsättningar. Sen händer det grejer och de har också kapacitet att kunna förändra saker och ting på vägen. Och sådär. Så att de sitter med mycket muskler och där finns förutsättningar för att kunna bli bra. Så att jag tycker de ska vara favoriter. Sen är det långt ifrån självklart att de vinner för det. Titta på den näst högsta serien så... Vad sa vi? Det skulle vara ett genetiv S. Det skulle vara ett genetiv S på Halmstads bollklubb, ja. Ska de vara favoriter? Jag tycker de ska vara det. Sen är ju Superettan en väldigt speciell serie som det svänger och händer mycket i. Och HBKs förra år hade man ganska stora förhoppningar på det. Efter en dålig vår så var det ju kört, även om man återhämtat sig och var ganska bra på under hösten, tycker jag. Hur går det då, Peter? Nej, jag är ganska säker på att Halmstad kommer att vara med och slåss om... att vinna den serien. Det måste du säga. Nej, det behöver jag inte, men jag tycker att de har ett bra lag, duktiga ledare, både med Magnus och Torbjörn Arvidsson och Reine Almqvist som jag känner väldigt väl. Jag har jobbat både med Reine och Magnus, två
oerhört noggranna, skickliga tränare. Så, ja, laget kommer vara väl förberett i alla fall. Och sen så tror jag också, för att man ska lyckas i Superettan, som kanske inte har lika breda trupper som de allsvenska lagen, så gäller att man har lite tur med skadebiten och sånt på de lagen. Men det är lite intressant att följa Sundsvall som ramlade ur förra året. Andreas Pettersson, som vi känner väl, både jag och Janne, en duktig tränare också. Så att får han hålla sin trupp skadefri så kanske de är att räkna med. Även Brage som gjorde det bra förra året. Gisödra, intressant att se, men det finns några lag som ska bli intressant att följa. Så precis som vanligt med Superettan så vet man ingenting. Nej, det är sammanfattningen tycker jag så brukar det vara med Superettan. Vi ska börja runda av, men det har blivit lite tradition här. Och är du orolig idag då, Nisse? Nej, okej. Okay. Ja, vi får se vad för bilder det dyker upp. Nej, idag dyker inte upp några bilder på Nisse Johansson. Nej, okay. Vi sparar dem en vecka till, men däremot så ska vi backa bandet ordentligt. Till och med innan det fanns färgfoton tror jag att de har plockat fram en bild här. Ja, 92. Det är Jingblad, va? Mats, ja. Jag jobbar 1991 med Stuart Baxter som assisterade sen 92 med Mats faktiskt. Då spelade vi Division 1 och gick upp till Allsvenskan. Och till höger Ulf Andersson, legendarisk lagledare, många år som jobbade med Roy redan på 70-talet när han kom till Halmstad. Så det är på Örjans fall? Nej, jag tror inte det är på Örjans fall faktiskt, för jag känner inte igen båset. Men det är under den tiden med HBK. Känner ni igen blicken är kvar? Ja, matchen har inte börjat. Det är bara när jag blänger på fjärdedomaren. Det är otroliga, alltså de här jackorna har vi pratat om. Ja, alltså, så fanns det inte passform för så länge sedan? Eller liksom, ja, det var ju stort. One size fits all. Ja, men det är ju samma att titta på dräkter. Du behöver inte gå så långt tillbaka. Det räcker ju att gå tillbaka 10-12 år. Ibland man ser matchbilder så kan ju dräkterna också vara jättekonstiga. Så att, ja, det är märkligt. Jag tror att det finns en färgbild faktiskt på Wettergren i och med att du är lite yngre. Ja, lägg av med det. Ja, jaha. Ja, kör det något. Jörgen Lennartsson. Och det där är SM-guldet 2012. Just det senaste. Ja, SM-guldet det senaste. Ja. Sen har jag dansk guld efter det också. Så att... Hur var den säsongen? Ingen bra. Ja, men det var ju ganska... grejen var så här, vi gick ganska bra fram till uppehållet. Och sen serien skulle börja om efter sommaren så hade vi Åtvidaberg borta och fick stryk med 5-1 tror jag. Och då blev det jättemycket snack. Men ja, så var det vi och Häcken och AIK var med oss. Det pizzade väl oss 4-0 på Borås Arena. Ja, det kanske var. Var det vi hade ingen roliga matcher att åka till Borås. Ja, men det var någonting med ert... Ni hade, det var någon 4-2-3-1 och ja, men och det, sånt där. Ja, men det var tidigare. Hylla inte honom nu. Alltså. Det var tidigare, det var 2006. Det här, jag vet, Häcken kom tvåa och jag tror att vi hade en oerhört viktig match borta mot Mjällby. Men samtidigt som Häcken hade förlorat mot Malmö, jag tror vi gick om dem då och vi lunder den matchen med 2-1 och så vände vi och vann med 3-2. Så att där kopplade vi greppet. Och sen släppte ni det aldrig? Nej. Och sista då, det blir väl en bra avslutning när vi har pratat så mycket om det. Mm. På er två ihop. Och där ser ni ut att ha fått någon lott. Kan det vara det? Är det någon, Nej, det här är nog innan vi drar igång presskonferens. Peter får berätta något av sina skämt. Nej, kan inte vara. För så fast jag inte skratta. Men det är på Friends innan vi har presskonferens. Okay. Det är det. Så att det är nog innan jag ska upp och dra någon trupp. Den talare är i alla fall om det vi har konstaterat här, Vanis, att de ser ut att ha rätt kul på jobbet. Ja, jag tycker det är ett välmående team. Bakom det våra killar som spelar. Så det känns ju väldigt skönt. Jag tror många håller med. Det har liksom fått ett litet uppsving. Det är kul att titta på Sverige och spela fotboll. Och det är mycket av vi att tacka det här gänget. Och sen ett helt gäng som är bakom också. Ja, och det är ju så. Man kan ju sätta upp ramar, man kan sätta upp. Men sen är det ju upp till alla att fylla sina roller. Och jag brukar säga, det är någonting vi har lyckats med, så är det med det här gänget runt omkring, alltså landslagsledningen. Att hitta människor som är duktiga utan prestige som varit inne på, som brinner för det vi gör. Och där tycker jag vi är jättebra. Och då skapar vi förutsättningar för spelarna att kunna prestera också. Så att vi är ett gott gäng, det är vi. Jag har roligt tillsammans. Jag menar, har man inte roligt tillsammans så tror inte jag att man gör sitt absolut bästa heller. Eller man kommer inte kunna göra det. Så att det är oerhört viktigt. Precis som ni själva här har säkert jäkligt roligt ihop, så har vi när vi träffas oerhört roligt ihop.
Det var väldigt roligt att ha er här också och få höra om, eller få bekräftat att det är väldigt roligt att jobba med landslaget, för vi tycker att det är väldigt roligt att följa det. Så ett stort tack både Jan Andersson och Peter Wettergren att ni kom hit. Tack för att du kom. Trevligt. Vi ses nästa vecka. Nisse, det var kul att du var här också såklart. Och vi som har gjort Studio Åsens fotboll säger tack och hej.